Ja, då var vi då på dans här i Degerfors Folkets park denna förtjusande sommarkväll en onsdag i maj, den 30 maj. Och Degerforsparken firar som bekant 100 år i år. Det kommer firas lite extra här framgenom med diverse danser och danskvällar. Du kan läsa mer på danslogan.se om detta och såklart på min blogg. Marcus.se/bloggen eller dansbandsprofessorn.se. Just ikväll då är det Holiday som spelar och jag tycker att vi går fram och lyssnar lite grann på bandet. Häng med! Ja, just det. Holidays orkester ifrån Åhål på scenen ikväll här i Degerfors Folkets park. Här i Degerfors Folkets park och glöm inte bort att kika på dansbilder ifrån Degerfors Folkets park på www.danslogan.se och på min blogg. Jag skriver lite om danser i största allmänhet och dansarna här i Degerfors Folkets park. Klicka in alltså på danslogan.se för att se aktuellt dansprogram för Degerfors Folkets park. Hej så länge!